valde Jenny för att jag visste egentligen inte vad jag skulle välja. Men jag visste att jag var jätteintresserad och tyckte att det var fruktansvärt roligt med att måla och att skapa generellt. Jag ville utveckla mina estetiska sidor och då kände jag att Jenny var den enda skolan som kunde få mig att utveckla. Jag tror det bästa är att man får prova på så många olika grejer. Så nu senast har vi jobbat med glas och man får göra saker som man inte trodde att man skulle få göra. Många tror att det bara att man sitter och ritar och, på vanligt papper, men det är så mycket mer än det. Jag tycker Jenny är en väldigt laid-back skola. Det är ingen som kommer att döma dig för hur du ser ut eller om du har blått hår eller en konstig stil. Kommer du som du är så kommer folk att roligt att du är, liksom, vågar vara dig själv. På estetbild då är det ju både praktiskt men det är ju också lika mycket teoretiskt. Vi går ju 2 engelska kurser och 3 svenska kurser men sen går vi också kultur och historia och då får vi lära oss från mer ett kulturellt perspektiv om historia, hur det har utvecklats genom tiden och det är jätteintressant. I bild då jobbar vi ju såklart på papper och på canvas men såklart så jobbar vi ju också i Photoshop och med kameror och digitalt skapande helt enkelt. Så att det är 2 världar i ett. När jag tagit studenten så tänkte jag fortsätta plugga och plugga då till engelska och historielärare. Många vet ju inte vad de vill göra och många vill ju jobba efteråt. Men jag vill plugga direkt efter känner jag. För jag känner att jag vill ha de här estetiska ämnena som en hobby och inte som ett yrke. Estetlinjerna har de högskolsförberedande precis som samhällsutbildningen då. Efter gymnasiet så tror jag att det kommer gå lumpen. Jag kommer antingen göra det eller kommer plugga vidare. Jag tror det kommer med något inriktning hälsa, kanske PT eller något sånt där. Välj någonting som känns rätt. Estet är en fruktansvärt rolig linje att gå. Och det kommer göra allting annat så mycket roligare att gå. Även matte och svenska, alla de här andra också, kommer vara så mycket roligare. Välj efter hjärtat och strunta i vad alla andra säger. Det är du som ska gå de här 3 åren, ingen annan.